Då ska ni plocka ihop en kanonfrukost tillsammans. Frukost alltså? Okej. Man kan ju kanske tänka sig göra en omelett med champinjoner. Men jag käkar ju inte ägg då. Ja, men alltså, men jag kan äta det. Ja, det är lite tråkigt kanske. Ja, men jag älskar omelett faktiskt. Havregrynsgröt med pimpa upp det med lite kanel, mandelsmör på. Eller någon liksom frukt, det händer något mer. Nej. Lura lite inte action. Mig på något. Såna saker. Chorizo, det måste man bara ha. En sån som vi har tagit där. Nej, men det är ju olika. Ja. Det förstår du väl. Surdegsbröd, aldrig i livet. Vi tar den där. Vi kanske skulle ha lite chips. Blunda nu. Ja, jag tänkte precis. Det är min favo. Lemon curd. Det är min favo. Och då är det varierat om man äter både lemon curd och så chorizo. Ja. Det tycker jag. Det här tycker jag ser så gott. Men den är fortfarande laktosfri. Är den det? Ja. Ja, men det såg inte jag. Ska vi ta en sån? Ja, vi byter. Nej, kaffe. Etiopisk mocka. Åh, jösses. Ja. Men allt det här då? Ja, det betalar vi inte för, så då gör det inte nej. Så mycket. Chorizo. Apelsiner. Yoghurt. Lemon curd. Valnötter. Havremjölk. Kaffe, ja. Det här som du gärna ville ha. Så att mormor kan få lemon curd, mackor och chorizo mackor. Hade varit väldigt, väldigt gott med den där gröten också. Men det var väldigt tjat om den där gröten.